Vi har skapat en familjeklubb. Happy baby, happy baby to you. Sista rycket på höstterminen nu. Ja. Ja, jag känner mig som att jag har min skoluniform på mig. Hallå! Hallå! Min alldeles egna plushie! Kolla! God morgon. God morgon. Det är vardagsmorgon. Ja, och jag ska faktiskt snart till skolan. Nya flätor. Nya flätor som mamma har gjort. Jag håller på att göra volume. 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 Nu fattade inte jag någonting. Vad du håller på att göra volume? Volume. Volume. Alltså jag drar ut dem lite så här. Jaha. Jag fattade ingenting. Vad sa du, Laura? Vad sa du? Jag ritar. Ja, du ritar. Det blir jättefint ju. En myra. Ja. En kräfta. Ja. En myra. Okej, det är en Laura myra. En kräfta. Idag tänkte jag att vi kanske skulle gamea lite grann. Ja, vad efter skolan. Ja. Det kan väl bli roligt. Ja. Kolla det där smilet. Det är någon som gillar gaming. Ja. Sista rycket på höstterminen nu. Ja. Hej då. Ha en fin dag i skolan. Ja. Alma och Harry har tagit tåget till skolan och jag har lämnat Laura på dagis. Så nu är det bara vi två i vloggen. Jajamän, en stund i alla fall. Ja. Alltså det händer väldigt mycket i vår familj just nu. Alltså det gör det väl i alla familjer inför jul, tänker jag. Men vi har ju haft en idé som vi har jobbat på rätt länge. Ja, en idé som vi äntligen kan prata om. Ja, vi har skapat en familjeklubb. Ja, en community. Ja, där medlemskapet är gratis. Ja. Och vi tänker att ni ska bli medlemmar. Ja. Grundtanken är att spara tid och pengar för barnfamiljer. Vi vet att det finns mycket man vill göra som familj, men ju fler man är, desto mer kostar det. Ja, och vi vet att det är svårt att få tiden att räcka till när man har barn i olika åldrar. Så i klubben kommer vi att samla schyssta erbjudanden och rabatter på allt ifrån nödvändiga grejer som matkassar till roliga upplevelser som man vill göra som familj. Ja, vi har under årens lopp byggt upp en ganska stor erfarenhet kring vad vår familj och våra barn tycker är kul att göra och vad ni tycker är roligt att göra. Så vi har kontaktat ställen som vi har varit och besökt och de finns med i klubben nu. Ja. Med bra erbjudanden. Mm. Och vi har byggt en hemsida med väldigt små medel. Pytte. Alltså vi har inte en massa pengar. Och vi samarbetar med Mia och Ramin, våra vänner här nere som har sett tidigare på kanalen. Ja, och nu ska vi faktiskt åka in och träffa Ramin. På deras kontor i Lissabon. Ja. Och spana lite på klubbhemsidan. Ska inte du säga haka på? Haka på! Jag känner mig alltid som ett barn när jag kommer i ryggsäck. Ja, jag känner mig som att jag har min skoluniform på mig. Du har också ryggsäck. Ja. Men alltså det är det bästa sättet att bära en dator. Men ja. Ja, jag känner att min rygg börjar bli gammal så att jag kan liksom inte bära på något annat sätt. Då får jag ont. Oj, vad mörkt det blev. Ja, oj. Sådär, nu. Det tar ett tag innan kameran hakar på. Ja. Hallå! Hallå! Hej! Hur är läget? Oh.
Tja, tja. Oh, vilken färg glasskjorta. Ja, men eller hur? Afrikafyndet. Ja. Perfekt. Väldigt nöjd med den. Jag ser att ramen har fyllt på fruktfaten. Det behövs inte extra kalorier. Jag menar, vi bara syns åt ihop allting typ. Gud vad roligt, ser det verkligen ut som att det är den som lyssnar på musik? Det är min pärl på kontoret nu. Bosse, du får stänga av musiken, den kanske är upphovsrättsskyddad. Ja, just det. Ja. Jesus! Oj. Och så åkte de av samtidigt som musiken slutade. Det här är Harrys Squishmallow, men han ska få berätta mer om det senare, eller hur? Ja. Hola. Ja, den där, den ser inte riktigt lika glad ut. Nej, men jag vet. Men det är ja, så här kommer de förpackade. Det var hemligt detta blev nu. Ja, vi pratar mer om det senare helt enkelt. Ska vi kolla hemsidan? Let's do it. Kul. Alltså jag gillar ju verkligen den här gröna färgen mot det blåa som kommer tillbaka här i bilden när Alma sitter och ritar. Och sen den gråa passar jättebra och det rosa, det poppar ju jättefint så man verkligen ser vad man ska trycka någonstans. Mm, det blir jättebra. Hitåt, kan ni trycka då? Klick, klick! Yes. Ja, nu kommer vi vidare. Bra. Ja. Och det här har vi pratat om att separera, helgäventyr och vardagsprojekt. Just det. Precis. Mm. Det är in the making, men ja. Det tar lite tid. Ja, men nu är det sista rycket här. Ja, jag vet. Så nu är det full intensitet. Nu kör vi bara. Nu kör vi. Du vet så mycket mer om alla sådana upplägg än vad jag gör och har du någon du brukar jobba med. Och sen återkommer era tankar och sen så kan vi prova en chatt-test. Vi har ju tänkt länge att vi vill kunna ge tillbaka till familjer och följare och där har vi då kommit fram till att vi startar en onlineklubb som ska bli hela Sveriges mest aktiva familjeklubb. Hallå, vad är det som händer? De fightas. Du är hemma från skolan. Mm. Var är Alma då? Hon är på paddeln. Och Laura då? Hon är på sitt krus. De är väldigt sega där. Det stämmer faktiskt. Alltså, Harrys fritids stänger 4. Och om vi går för att hämta Laura då, då har inte hon ens ätit mellis. Alltså hela dagen är skjuten här i Portugal. Alltså för småttingarna. Men du, Harry. Ja? Jag tänkte att du ska komma upp och istället för att vara under sängen i ditt lilla rum där, gå upp på sängen för att visa din plushie. Eller squishmallow. Eller ja, vad är det man säger om de här? Jag tror man säger plushtoy. Plushtoy, okej. Din helt egna plushtoy. Ja, för att vi har, eller de har nämligen sett den tidigare idag. Vad är det här för något? Det är en plushie, min plushie. Ja, det är din plushie. Alltså jag vet inte om ni kommer ihåg, men vi pratade om det för jättelänge sedan. Alltså när ni gjorde Barnen bestämmer. Mm. Mm. Då var ju vi i en leksaksaffär. Mm. Kommer ihåg då att vi frågade så här, skulle ni vilja se oss era egna plushies? Ja! Ja, ja, det tyckte, det ville tittarna absolut se. Ja, och så har vi hållit på att undersöka det här. Och det är en djungel ska jag säga. Det är kul projekt. Men så här, det tar tid också när man ska designa själv. Och man tittar på olika designer. Och så här, vad kan man göra och sådär. Och när, under vi, tiden vi har letat så hittade vi ju denna. Och kan truta fram Lauras. Jo. Ja, alltså vi hittade liksom en tillverkare som hade liksom som varsin som passade Alma, Harry och Laura. Ja. Ska vi hämta Almas också? Ja. Här, jag kan gå. Ja. Kolla här. Här är Almas kanin.
Och alltså hörni, det är väldigt välstädat här nu för att vi har haft städerska här idag. Ska jag erkänna. Nej, jag trycker ihop. Kolla här. Ja. Hela familjen är samlad. Ja. De här säljer vi i våran medlemsklubb i en liten webbshop som vi har. Och i den webbshoppen så har vi en del utvalda produkter. Några få utvalda produkter. Precis, några få. Och där försöker vi pressa priserna så mycket som det bara går. Vi vet till exempel att de här har vi lagt på en prisnivå som är ungefär hälften jämfört med i en leksaksaffär. Och de är jättemjuka. Jaha. Och stora. De är väldigt stora, nästan som en kudde. Precis, det är en ganska stor plushie. Man kan ju trycka ihop den så den blir liten. Men ja, för en stor plushie så är det ungefär halva priset. Men om man ska handla där så måste man vara medlem i våran klubb. Så först måste ni gå in och bli medlemmar. Och sen så kan ni kolla i webbshoppen. Ja, det är ju gratis. Ja, ja, medlemskapet är gratis. Men alltså, vi har inte ens sagt hur de hittar till klubben. Just det. Adressen är www.swedishfamilyclub.com. Vi kommer lägga en länk i videotexten. Länken finns här nedanför. Men först måste ni kolla klart på videon. Ja, för nu ska vi åka och hämta tjejerna. Ja. Ja. Let's go. Let's go. Ska ni ta med gosedjuren eller? Nej, de är inte. De får konferens med de andra kompisarna där. Ja. Här är den lokala paddel- och tennisklubben. Hej! Hur har det gått? Det har gått bra. Har du kul? Och det är så gult här inne. Man har värsta Christmas feeling. Ja. Det är faktiskt julfint då. Ja, jag ser det. Hej tjejer! Hej Laura, hur mår du? Hon vill pussas, hon vill pussas. Oh. Mm. Alltså, jättebra. Det var min första gång jag var inne på Laura Stagis. Jag visste inte att man fick gå in. Nej, men det är klart man får. Det är inte covid längre. Nej. Eller ja, det är det ju. Men, men det var verkligen jättemysigt. Mm. Det var så här... Ja, det är ett jättefint dagis. Men där inne kan inte jag filma. Jag kan inte följa med in. För det är en massa andra barn där. Vi är liksom inte deras tillstånd. Jag är sugen på napp. Du är sugen på napp? Ja. När är du inte sugen på napp, Laura? Nej, precis. Napp och öronpill. Ja. Nu åker vi hem. Ja. Det här är min favoritmat. Den här pastasåsen. Men alltså du, den där pastan, den där får du ju fixa till. Ja, men vänta, sluta. Nej, men här, skriv ner den. För du är perfekt. Kolla, för den åker ner, för den blir wobbly. Okej. Okay. Så. Och du, det här är ju vanligt. Haga! Du vill ha glass? Ja, men vi ska äta middag först, hörru du. Haga! Du får glass efter middag. Nej, gott! Du får glass efter middag. Nej, gott! Vad jag gott? Gröt? Ja. Men hörru, du får ta ut nappen så jag hör. Jag okej, jag kan faktiskt tänka mig att koka lite gröt till dig. Hon är så svår att få i mat just nu. Så jag kan tänka mig att ha vegansk gröt till henne. Men det jag skulle säga var att det här är vanlig spaghetti, Alma. Hörru du, som har ätit vetefritt i alla år. Ja, jag har fått från min doktor så här, det är clear att jag är inte gluten längre. Liksom, det har växt bort. Det här är inte gluten. Nej, men alltså, du har ju gjort allergitester. Det är lustigt det där med jag är gluten. Alltså, det är väl ingen som är gluten, eller? Men alltså, Alma är gluten. Allergis. Eller du var gluten. Nej, hon var överkänslig mot vete, hallå. Ja. Men i alla fall, hon är fine. Hon kan äta allt. Ja. Happy days. Yay. Vi har fått väldigt många dagens fråga om det. Så nu fick ni som har frågat svar. Ja. Där. Oj, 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 svårt.
Nu ville Laura ha pasta ändå. Men jag kokade en gröt faktiskt. Vill du ha den? Nej, någon annan som vill ha den? Ja! Varsågod. Tack. Ja, och Almas favo, det är ju pastasås med skinka och champignon. Nej, jag vill inte ha! Nej, du vill inte ha den. Har ni det också så här hemma? Jag vill inte ha det! Nej, okej, okej. Vill du ha lite ketchup kanske? Okej. Bra. Din tur. Mm. Det är okej. Nu kommer gosanka. Hon kommer gosanka, vad mysigt. Den har gått ner för trapporna. Jaså, har den. Kom och sätt dig här med mig. Oj, vad mysigt. Vad gör ni? Vi sitter och har game night. Jag lovade Harry att vi skulle spela lite. Så nu är jag spindelmannen och jag slåss med Harry. Vi har en gamingkonsol med flera tusen gamla spel. Alltså spel från tiden då jag var barn. Typ 100 år gamla. Typ Sega Mega Drive-spel. PlayStation 1-spel, Atari. Fort. Oj, arkadspel, jättekul. Mm, det ser inte jättemodernt ut. Nej, men det är roligt. Ja. Åh, mamma, en power-up. Men det är svamp. Vänta, jag tror du kan vänta där så kan du åka tillbaka. Mamma, kom igen. Send me off with the words of a lullaby. Happy birthday, happy birthday to you. Is it happy birthday? John Bonfatt. Det är väl Lucia? Bonfatt. Vill du ha svart? Ja. Jag tror inte det finns svart här. Vad är det för dag idag? Det är fredag, men vi är faktiskt lediga från skolodagis för att det är en röd dag här i Portugal. Rosa. Ja, det kan vara en rosa dag. Det är en rosa dag. Men Alma, vad har hänt med ditt rum? Det var så välstädat och fint igår. Jag vet, det blev jättestökigt. Och Laura hjälper inte så jättemycket med röran. Och tal om stökiga hem så har vi faktiskt ett erbjudande i klubben på hemstädning. Där fick jag in den också. Det finns en hel del bra grejer i klubben nu och det kommer bli mer. Ja, det här är bara starten. Och ju fler medlemmar vi blir i klubben, desto bättre rabatter och erbjudanden kommer vi kunna förhandla fram till er. Så nu vill ju vi att ni ska följa länken högst upp i videotexten och gå in för att registrera er som medlemmar. Det är en enkel registrering. Man ska vara vuxen för att göra den. Så att om man är en familj, då skriver någon av föräldrarna in barnens födelsedagar. För vi har en idé. Ja, du har också en födelsedag. Och alla gillar att fylla år. Och många gillar att få en hälsning. Ja, du fyller 3 nästa gång. Ja. Ja, det är bara 2. En till. Vi har en tanke om att kunna skicka ut födelsedagshälsningar via klubben. Ja, till alla medlemmar. Ja, den tjänsten funkar inte riktigt nu. Men på sikt. Ja. På sikt. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Prenumerera, kommentera, ställ frågor och ha det jättebra. Tills vi ses nästa gång. Vi ses. Hej då. Hej då.